Ja, då ska vi ut och mecka med någonting, känns det så. Ja. Jobb. Nu sitter vi i jobbbilen igen allihopa. Ja, en sån, vi har bara ändrat kanalen helt och hållet. Ja. Idag ska vi byta stammar på bostadsrätten. Någon jävla kärlek som ringde oss. Backa din fräsen. Vi ska sälja på själva marknaden ju. Ja, just det. Och det är dagen det. Klockan är 9. Klockan 12 öppnar det. Ja, vi har ätit hotellfrukost. Nästan på, ja. Fy fan, vilken service vi mor. Så nu så ska vi ner och sätta upp allt. Så vi kan börja sälja. Oj, vilket tivoli här. Oj. Hur många andra knallar tror ni det är som gör video också? Noll. På sin höjd en liten reel någonstans. Ja, exakt. Folk kommer... Oj, akta dig jävlar. Folk kommer rynka på näsan åt oss. Ja. Bara kolla då. Fan vad lite det var här. Så det skulle vara fullt i gångarna, fullt på gångarna grejer, men här är mycket mindre än min barndom, kan jag säga. Du har legat helt sömlös nu också ju. Ja, kan... fan, det är första gången man ska göra något sånt, vet man inte hur det är. Du ser hur han kör framåtlutande. Ja, så man blir liksom lite nojig. Men fan vad litet det är. Tim gjorde det här när han kom in på området. Sänkte radion så han kunde koncentrera sig. Vad är tröjorna? Alla jävla kabel. Rock Angel! Nej, Rock Eagle tröjor där. Rock Eagle, det är största contenders. Vad heter det? Contenders. Om ni går ut och tar bort de tunnorna där. Jajamän. Hur känns det nu? Premiär, marknadsknallet, premiären. Jo, det känns bra. Det är spännande. Ja. Jag tycker du känns. Du är också lite... Ja, men det ska bli kul. Det är ändå lite så loppis feeling. Ja, absolut. Så att man kommer ändå kunna stå här och mysa. Ja, verkligen. Det här kommer bli kanonbra. Vi har ju Habba som representatör för Menig Grupp också. Ja. Vår podcast. Du, jag såg att Björn skrev att han skulle komma idag. Jajamän. Oj, oj, oj. Så han kommer också förbi. Och han kommer bara kolla kontot. Saldot. Ja. Hur går det? Hur mycket har du själv? Nu har vi har två bord, två klädställningar, två störtkorgar så där man lägger kepsar och så ett tält. Ja, vi ser hur mycket som blir filmat just nu, men så nu hugger vi ett tag och bara drar igång och packar upp. Nu får vi packa upp. Ja. Nu så. I alla fall den uppe. Åh, så grant. Nu ska jag ta laminatorn och laminera lite prislappar. Du Danny, hur går det? Alltså nu känns som vi har kommit fram riktigt bra här. Där är kepsarna uppe. Ja visst. Vi viker tröjor på fulla muggar, sorterar, displayar. Lite så, vi använder bilen också, det får vi göra. Ja, varför inte? Det är första gången för oss som vi kör på det här sättet. Så vi har inte koll på allt. Nej, precis. Någon jävel hänger där uppe. Någon jävel hänger där uppe. Kan man gå och botanisera här bland plaggen, härsherrad och barnpress och menigrupp och barnkläder, menigrupp. Att man får ju liksom, man kommer få titta här och bara, okej, det är L, för har ni denna XL? Så det är lite som att vi jobbar. Ja, så vi måste lära oss vad allting är där inne i den röran också. Ja, exakt. Sen här har vi lite mer kepsar och så blir det lite så glas här. På detta. Ja, det är, vi jobbar på. Ja, då är du glad att trycka in grejer på den där nere. Ja, fy fan. Det är roligt att trycka där. Ja, du, detta är min favoritintresse. Ja, nu har vi nog tillräckligt. Kan vi inte köpa sen också? Webbpotten fiskar. Nu har vakten kommit. Kan jag få en batong? Har ni en batong? Sån musmatta.
Det är rätt hårt. Backa. Glas. Eller måsglasen. De är slut. De tog slut. Ja, det var de precis. Jävlar alltså. Ja. Snapsglas finns. Där nere är det full rulle här eller? Det går som in i helvete. Det är in och ut ur bussen. Men vi fick en gåva också. Ja, det är fin. Åh, vad gott att varva ner med sen. Sex stycken också. Så Thor, han sa du pratade lite om du skulle göra en utmaning. Ja, fast på sex stycken. Ja? Fast på sex, åh fy fan. Det är säkert död. Var ligger han? Du, där är du så trött ut. Alltså det har gått 3,5 timme. Alltså det är... Det är 160 personer som har handlat. Ja, det är helt sjukt alltså. Det har gått som fan alltså. Så nu är det... Kolla läget. Ja, jag bara viker lite grejer. Tömmer någon låda. Ja. Ändrar om lite. Det är bra. Det behövs göras. Nu lugnar ner sig lite grann. Då hinner man äta sånt. Gott, gott. Sen har vi kommit kändis också ju. Hej! Hej! Så kliver du in. Du bara faller in i det bra. Ja. Börjar ta betalt, fixa, kolla storlekar. Ja, ja, du vet. Vad gör man inte för sina vänner? Ja, exakt. Vad sa du då? Bara kommer ett helt gäng med slovener ut ur bussen. Inga lappar. Oj, oj, oj. Hej. Va? Filmat min rabe en gång till. Regnar det lite? Ja, precis. Ja, men om man hade regnat. Du, Fabba. Du har gått i ett. Ja, det är en ryggen lite. Vad hittar du för något? Jag hittar en langos. Gott. Med skinka och ost. Och lite rödlök. Nej, vill du hitta kaffe? Jag fick en kaffe. Du hittar ändå någonting annorlunda. Ja, men jag fick tips när jag kom bort till Tivoli. Så sa de... Ja, men det är riktigt bra asiatisk. Mm. Fast jag tyckte de sa att det var thai. Men sen så hittade jag bara en annan asiatisk flagga och det var vietnamesisk flagga. Men det var svingott. Nudlar, räkor, kimchi. Det ligger ju nära Thailand. Ja, tillräckligt nära. Menar. Det var jättegott. Absolut. Har vi fått, du har börjat sina du. Du har gått åt klockan... Klockan är 7 nu eller? Ja, vad är den? 8 till och med. 8, vi har, så vi, 8 timmar har vi varit igång. Ja. Den har sinat i large. Duktigt. Agent någon och sup. Färs här har lite fler kvar. Ja. Kepsarna är det bra tryck på. Och sen är det ju ljusa grogg. Ja. Den det går ju. Udda storlekar som börjar finnas kvar bara. Börjar bli mör i ryggen nu? Ja, men det funkar faktiskt. Ja. Det går. Men man börjar känna att man behöver någon slags energi. Jag gick förbi så många olika ställen som serverar mjukglass. Så tänkte jag så här, jag tar det som ligger bara precis här. Mm. Ja, det är slut. Så bara, aha, det var kanske ett tecken. Nu, ett tips. Våra grannar. Ja. De där. Mormors bageri. Ja. Det är billiga också. Ja, okej. Okay. Ja, men jag är sugen spis på kaffe sen. Ja. Ja. Sen har vi fått mycket hjälp också idag. Ja, fy fan. Vem är vår, är det du som, är det Agnes som är vår hjälpreda idag? Du har gjort bra ifrån dig. Ansvarig är det du som har lärt upp henne, Emil? Ja, men hon börjar och blir riktigt duktig nu. Ja. Så när pappa kör livepodd och har t-shirts och kepsar med sig så är det Agnes som står... Det är Agnes som tar betalt. Ja. Här har vi lite ljusagrog i storlek lite större. Ljusagrog i M. Finns här lite extra kepsar. Shortsen ligger här. Och sen så har det börjat ta slut här bak. Vad är klockan nu då? 22.07. Ja, visst. Ja, dag ett är till ända nu. Ja, men det är det. Och det är ja, men dags att packa ihop. Du, det har gått, om man tänker hur många som har köpt så tror jag att det har gått 10 gånger över förväntan. Ja, ja, garanterat. Nej. Det var ju jävla trafik alltså. Hallå, hallå. Hallå du. Tim, Danny och Habasut. Ja, ja, så är det ju. Här står vi. Säljer ni fortfarande? Ja, ja, är du sugen på något? Absolut. Vad är du sugen på? Och det såldes mycket med en grupp också. Ja, helt underbart. Det är bra att du var här och reppa. Ja. Till ett ansvar.
Riktigt kul. Tack för all hjälp. Tack ska ni ha. Nu ska du klocka natt i stugan nu. Ja, ute som min kära mor hämtar mig. Just det. Så det blir ju att lägga till nätterna på årsgissningarna i Menigo podcast. Spänningen stiger. Du, det gör de. Nu packar vi ihop och så går vi hem och sover. Nu är vi igång igen. Mm. Jag var lite trött i halsen idag. Känns som att jag hade ljudvolym extra. Men är det ljudvolym marknad på igår? Ja. Nu är dag två. Ja. Ella är här och rådar också. Ja. Det var inte godkänt igår. Nej. Jag ser förbättringspotential. Mm. Och det har vi fått här nu, va? Ja. Så nu är allt uppdelat här för storlekar så vi ser precis vad som är kvar. Mm. Av sådana som nästan är slut. Mm. Kaffegörka. Mm. Och sen blir det upphängt också. Mm. Det är mycket som hänger upp idag. Ja. Så att nu det som en finns av varje storlek hela vägen. Så det som finns, det finns. Ja. Det är bra. Igår var det lite High Chaparral. Och sen så ligger lite barnkläder här nu. Ja, tänkte vi fronta. Lite bodys. Lite t-shirts. Mm. Sånt. Ja. Så vackert ut här nu när man liksom har det hängande där och lite sånt. Inifrån ser det väldigt vackert ut. Alltså ja, det utifrån känns... det kanske skiter. Jag ska kolla. Ja. Alltså, det är liksom shabby chic. Då har han en fade på din. Ja, det är vad du har. Ja, din är lite så. Väldigt olika, det var roligt. Ja, verkligen. I och med att Jimmy och Lin la gult, orange, rött i en sån screen och sen drog de ner. Så för varje tröja som gick så blev ju faden mer och mer hårdare och hårdare. Kolla här, Koffe. Ja. Den här, du ser. Ja. Den ska man få haka fast i den där, va? Det är svårt. Ja. Det är inte varje gång man klarar det. Nej, jag testar inte så lätt. Nu sitter hon. Vad går det här ut på egentligen? Man ska liksom fånga gummibandet på insidan, men jag vet inte fan hur man gör. Habba, han bara stoppade den här och gjorde så. Ja. Fick den här av, vad är de där borta? De här gula flaggorna. Lillgårdens knep och knåp. Där. Så Habba kunde direkt. Jag har inte lyckats. Nej, ska jag testa? Ja. Så det handlar ju om att fånga gummibandet ju. Man har en sån hake. Man ska in med den, vrida den. Så. Är det rättligt? Ja, faktiskt. Vi har haft den sedan igår morse. Ja. 24 timmar, det har inte gått att lösa den jävla. Om du tänker mer som en pappa då när du gör det. Nej, jag vet inte fan alltså. Anledningen till man ska tänka som en pappa är för att det handlar ju om skådespel, va? Du för in den så och sen... Aha, ja. Nu fattar jag. Gör du bara så. Så man kan dra det rätt så långt gummibandet också innan det flyger tillbaka. Spänt som fan, ja. Så jävla dryg. Det är inte ens ett knep på knop, det är bara pappa. Det är bara en jävla tår grej. Ja. Han sa. Här var han löst alltså, det är direkt. Hur långt ut kan man dra gummibandet där? Jag ska se. Oh. Där gick det i tur. Ska vi rulla ut en matta och rita på? Ja, det tycker jag. Det får fria händer. Ja. Nu ska det klottra. Nu jävlar ska vi rita. Fick vi fria händer här och rita. För det behöver inte vara barnvänligt. Nej, men då tar vi där i den tycker jag. Det är väldigt bra. Nej, för färg blir det svart. Det blir lite... Ja, men den är nog lite i den. Funkar det eller? Ska jag ta en annan penna? Nej, men kör allt. Jag skriver min signatur bara. Skriva slask här också. Folk kanske är nyfikna på hur det ser ut här. Sjöbomarknad. Ni har aldrig varit här. Churros finns. Mycket karameller, konfektyr.
de här, har ni varit på festival så har ni säkert sett Ahlgrens. Här ser det kläder och väskor. Solbrillor. Sånt också där borta. Ja, absolut. Nu har ni ju tivoli där borta. Och har säkerhetspersonal kommit på plats idag också. Det fattas fortfarande batonger, gick inte att lösa sig igår. Nej, just det. Men du har koll så ingen bryter sig in där. Absolut. Absolut. Är det någon som tar något så försöker jag resa mig, men det är inte garanterat. Du kommer i alla fall säga nej. Nej, sluta. Stopp. Vad gör du? Sluta. Jakob, vad gör du för någonting? Jag tar bilder. Är det många bra modeller? Ja, alla är jättebra modeller. Ja. Till och med den blev bra. Vad sa du? Till och med den blev bra. Jag kollar, till och med denna. Jag får se. Ja, du. Så har vi såna feta. Så får jag. Du, vi har till och med modeller på gång här bakom. Jag ska akta mig. Det rullar på. Det är bra rull. Ja. Fan vad roligt alltså. Jag var och köpte plastpåsar. Ja. Luktötta en annan knalle. Och så de här var också från någon slöjd. Ja, just det. Riktigt. Och så en annan lokalhandlare. Kan du visa vad som är den vita lådan där, Danny? Eller Thor kan visa. Danny visar. Så att en annan lokalhandlare precis gjorde det också. Ja, men det är en lång dag. Man... Nu fick vi en gåva också. Ja, nu. Det är hjältar. Den kom när jag redan hade gått iväg. Hade jag vetat det hade jag aldrig gått. Och Ella, ja, fikan ska vara bra. Nej, men jag har koll på att jag ska hänga tillräckligt många storlekar ute, ja. Fylla på till hand. Ja, du är i ditt esse nu också. Jag är mitt esse. Ja. Nu är den. Var är den? Nu har klockan slagit 8. Och det är ganska många timmar sedan Agent 007-tröjan sålde slut. Och nu har vi bara ljusagrag i 3XL. Ja. Man kan säga att det har gått långt, långt över förväntan. Den är kvar. Den här är kvar. Den är ju mest unik av allihopa. Ja. Jag tycker den är svinfej. Men ja. Den kommer upp på slash.gg. Mm. Klockan är 8 på kvällen nu, sista dagen också. Så att man börjar bli mör nu. Snart ska vi rycka tag i allt detta här. Räkna kläder som är kvar och kassera alla lådor som har tagit slut. Så det är kul att träffa alla också som kommer förbi och säger hej. Shoutout till Dennis rep där som de hänger i. Det är silvertejp som man jobbar med här. Ja. Det ser ju ut va? Som det ska vara på marknad. Shoutout till Ella också med rosa galgar. Ja, jävlar, Ella har gjort ett monsterjobb idag. Med fronta produkter och... Ja, verkligen. Snurrat som fan på grejer. Mm. När man har känt att hela det var dåligt med tryck på de här produkterna så har hon bara vänt på grejerna. Ja. Massor som har köpt barn-t-shirts nu, ja. Tack vare Ella. Så. Mm. Det är gött. Det är bra på att jobba butik. Ja. Nu har vi marknadsrecension. S&M Burgers. Som vanligtvis står på Österports torg i Ystad. Så jag. Jag såg någon här bort som åt från dem. Du? Det är bra marknadsmål. Ändå? Ja. Visst? Triple cheese var detta. Oj. Alltså det är nästan så att du får... Mm. Du? Alltså den här är bra. Även om det inte hade varit på Sjöbo marknad. Ja. Och sen den där. Pistolskottet. Det var någon som kom med den till oss ju. Ja. Någon har kommit med en påse kung och en påse Suvjek idag. Ja. Det gillar man, men ni som kommer i Arboga. Sluta med det. Det är inte så god. Min marknad mått mätt. 5 av 5.
Ja, det ser riktigt bra ut. I andra fall, åtminstone 4. Nej. Nu stängs den ner. Det börjar öppna upp sig. Det börjar bli ett stort fält här nu igen. Folk beger sig. Så det är dags för oss också, Danny. Ja, men det är det. Vi ska räkna av grejer så vi bara kan panga in det i datan sen. Ja. Så nu är det the big counting som händer nu. Exakt. Och vi har till och med tagit extra hjälp där. Min farsa där borta som håller på att räkna kepsar. Så jag kan se skillnad på grönt och svart i mörkret. Ja, det var tufft. Ja, han är faktiskt 58 nu. Ja. Men tack till alla som kom förbi, va? Ja, verkligen. Och tack för att man har orkat titta på denna videon också när vi har hängt här. Ja, vi kommer tillbaka nästa år tror jag, när man har bestämt. Absolut. Och om man inte kan hålla sig så är det ju slask.gg. Ja. Som har varit på Sjöbo marknad, ja, och sålt prylar. Trevligt att träffa alla som kom förbi. Ja, fy fan, ja, verkligen. Vi ses nästa år. Det gör vi. Hej då. Hej då.